gjorde debut i de U21-laget i MFF. Vad säger du om matchen? Nej, det var en bra match faktiskt. Jag förväntade mig inte att vi skulle vara så överlägsna, men det var bra. Det var kul att spela faktiskt. Du fick spela hela matchen. Och vad hade du förväntat dig innan och vad tycker du om din insats? Ja, innan så... Jag trodde det skulle vara lite svårare faktiskt. Som sagt, jag trodde det skulle vara lite bättre motstånd. Och jag förväntade mig inte att jag skulle spela hela matchen. Men som sagt, det var kul faktiskt. Så det tog lite på krafterna. Men... Du spelar med två i försvaret som har spelat mycket A-lagsspel. Anes Maravac och Marcus Halsti. Hur tycker du det funkar med dem? Det funkar skitbra faktiskt. Man ser att de är väldigt erfarna och sådär. Så jag kände mig väldigt säker när jag spelade med dem. Så det känns kul. Och jag måste ju bara liksom... Det var ju... Folket fick se att du vann. Att du vann. Du fick åka och träffa Zlatan. Och sen så... Några dagar senare så får du debutera med MFF. Det är ganska kul. Ja, faktiskt. Jag vet inte om det är någon koppling mellan de två. Men det var kul faktiskt, som jag sa. Och när jag var där i Milano så hade jag redan fått höra att jag kanske skulle prova spela för MFF. Men jag valde inte så här. Men som sagt, jag ville bara tacka er också för den möjligheten som ni gav mig att jag fick träffa Zlatan och sådär. Så. Men du, det känns som att du håller, det är väldigt roligt att du har vunnit och sen så nu håller du på att klättra och göra en fotbollskarriär. Ja, som sagt, det känns bra. Men det är bara början, hoppas jag.